När man tillbringar dagarna mycket sittande så blir det kort i en del muskler på framsidan av benen och i höfterna. Det gör att man blir trött i ryggen sen när man ska ställa sig upp. Och ett bra botemedel mot det är att försöka sträcka ut dem lite grann. Det här kan man passa på att göra lite grann extra när man kliver i och ur maskinen till exempel. Eller om man har en stol att tillgå, ett bord, nästan vad som helst. Men det passar jättebra egentligen på maskinens förarsteg. Vi sätter upp ena foten framåt så, sträcker upp i höften, sätt gärna händerna bak på höfterna och tryck lite grann framåt så att man känner att det sträcker ut på framsidan låret och djupt i höften. Och tryck på lite grann. Och så byter vi ben, sätter upp den andra och likadant, tryck fram, känn efter att det sträcker. Och vi byter mellan ett par gånger, upp med foten, sträck ut höften. Så, en gång till. Där. Och det känns lättare att räta upp ryggen och sträcka på sig. En övning som också är väldigt nyttig är att vi sträcker ut bröstmusklerna. Vi lägger handen löst och fint mot väggen eller mot maskinen. Ta ett litet kliv fram med höften och sträck ut ordentligt. Vi lämnar bara handen där uppe. Vi behöver inte försöka riva huset eller flytta maskinen. Vrid med höften. Känn att det sträcker ut ordentligt i bröstmuskeln. Enkelt, fint och smidigt. Så. Och vi byter sida, lägger upp handen mot väggen, tar ett litet kliv fram med samma sidas ben och använd höften till att sträcka ut men låt bara handen vila mot. Och vi känner att det sträcker ut fint i bröstmuskeln. När vi tar i bröstmuskeln så har vi den som heter latissimus, den breda ryggmuskeln som har samma funktion fast på baksidan. För att sträcka ut den tar vi plats bredvid en vägg, bredvid maskinen, fäller över kroppen framåt, lägg handen emot, behöver bara lägga löst och fint emot, behöver bara vila där och så vrider vi med höften bortåt. Vrid med höften bortåt så att det sträcker från axeln efter hela sidan ända ner till midjan. Och man vrider mer och mer med höften, väldigt enkelt och fint. Och sen byter man bara sida. Lägger upp handen mot och vrid med höften. Enkelt, bra, känns väldigt fint efteråt.